Ja, Viktor, kul att prata med dig igen. Ja, Hur har första detsamma. tiden i Nederländerna varit? Jo, men den har varit bra. Mycket nya intryck som man ska tacklas med. Lite annat klimat i träning och sådär. Så att det har varit några roliga första dagar. Hur har mottagandet varit där? Jättebra faktiskt. Allt från ägaren till klubben till spelarna, tränarna och supportrarna också. Så att det har varit jättebra sen jag första dagen. Vad var det du kände som lockade med just Go Ahead Eagles? Nej, men det blev väl egentligen var inte tanken att kanske gå till Holland så, utan mer att försöka gå på andra spår som vi hade. Men sen när väl det här kom in i bilden så gick allting ganska fort och jag bestämde mig för att ta den här utmaningen rent sportsligt. För att testa mer var man står och ifall man har kapaciteten för att lyckas. Så att av valet blev det Holland. Har de förklarat för dig hur laget spelar och hur de har tänkt använda dig? Ja, de har varit ganska tydliga. Jag hade ett snack med tränaren där på över en timme där han förklarade hur de spelar, hur de såg på mig, vart de vill använda mig. Och de vill använda mig först och främst som nia som jag vill spela, men sen även ute till vänster om det behövs också. Så att det är där de ser mig spela. Sen så har de förklarat att det är ganska likt lite hur vi pressar det i Djurgården. Så här, det ska vara mycket intensivt och man ska gå så mycket man bara kan. Så att ja, det blir en rolig utmaning. Det låter som att det passar dig. Hur är din holländska? Den är inte bra överhuvudtaget. Men man fattar vissa ord är samma som svenska ord. Så att jag tror att ju mer man tränar och hänger med de som pratar holländska så kanske man lär sig ganska fort. Du har inte tänkt ta lektioner eller något sånt? Jo, vi har det om vi vill. Jag vet inte om det är 2-3 gånger i veckan, 20 minuters lektioner om man vill. Så jag funderar lite på om man ska göra det. Det kanske kan vara bra att göra det så att man kommer in i och förstår huvudspråket här. Är det majoriteten holländare i laget eller kör de liksom genomgångarna på engelska och så för att det är många utlänningar? Nej, det beror på. I det video och sånt tror jag de kör allt på engelska. Men på träningsplanen och sånt så kör de oftast på holländska. Och då oftast man fattar vad man ska göra. Det är inte så svårt att förstå. Utan men det ibland om man inte fattar så frågar man ju bara och då kommer de och översätter på engelska. Så att de är mottagliga för båda. Vad ser du mest fram emot i Holland? Du kommer ju få möta ett par rätt kul lag där i den ligan. Är det något som du ser fram emot lite extra? Nej, men framförallt ska det bli kul att få flytta till ett helt nytt land som man aldrig har varit i innan. Man kommer, som du säger, möta med Ajax, Feyenoord, AZ, Twente. Det är ju Utrecht. Sen så har vi ett derby här mot Svollo, tror jag de heter. När vi mötte AIK i Stockholm. Så att det ska bli roliga matcher, spännande matcher och förhoppningsvis lärorika matcher. Och jag hoppas att erfarenheten man ändå fick av Europamatcherna förra året, att man kan ta med sig det in i denna säsongen. Så att det ska bli spännande. Är det någon spelare i laget som du hade koll på innan, eller är det någon du har kommit nära nu första tiden? Nej, alltså jag visste ju att Isak Lidberg spelade där, att de hade en svensk som har gjort det bra. Sen vet jag att de har en norsk kille som heter Oliver Edvardsen, så att han har jag lite koll på sen innan, men
Nej, annars så var det ingen spelare så. Och hur är staden, Deventer? Har du hunnit utforska den någonting än? Ja, men lite grann. Storleksmässigt så är den som Örebro typ i Sverige. Mysiga ställen, stan är ganska kompakt och mysiga restauranger och det är en del skog runt med själva staden. Så att jag som har hund blir det perfekt när man kan gå promenader där och så att det inte bara blir city-känslan. Så att jag har fått bra intryck första tiden. Och om vi ska fokusera lite på Djurgården nu, vad har du för favoritminnen från din tid med oss? Det här med dela helheten framförallt. Jag hade ett, om vi ska börja med förra året så var det ju helt fantastiskt det vi fick uppleva tillsammans. Men även jag som spelare bidrog med 18 poäng tror jag det var i Allsvenskan. Kom in med en ganska bra pundus i laget tycker jag ändå. Fick med mig mycket av det jag ville få med mig när jag kom. Sen så fanns det små brister också, men jag var under, som jag uttryckte mig, en upplärningsfas i vissa delar. Och hela förra året har jag med mig. Det var helt fantastiskt på alla sätt. I år kanske det inte blev riktigt som vi hade hoppats på, jag och även supportrarna också. Tyvärr blev utfallet som det blev och att jag ville lämna av orsaken att jag inte fick spela. Mer än att man kanske, men förra året gjorde man det bra och så i år skulle man explodera och sen så kanske går efter säsongen så att man fick två hela säsonger där man kände att man var med och bidrog. Nu blev det ju för min del ett år rent spelmässigt, men sen så bidrar jag ju med andra grejer vid sidan av och i omklädningsrummet och sådär. Men jag kommer sakna allt med Djurgården om jag ska vara helt ärlig. Och är det någon eller någon spelare eller någon i staben som du kommer sakna lite extra? Nej, men det är klart jag kommer sakna Bosse och Henke. De har gjort mycket för mig vid sidan av, hjälpt mig med vissa bitar. Men spelarna, det är många spelare som jag är väldigt nära. Mange, Hampus, Harris, Piotr som jag sov med och sådär. Sen så har jag bra relation med alla, Elias också med Jakob som kom, så att man har relation med alla på något sätt, så att jag kommer sakna alla dem jag man ändå snackar mycket med och umgicks med. Men som tur är så kan man ju hålla kontakten fortfarande. Var det någon substans i de här ryktena om att du var på väg till Göteborg? Är det något du kan uttala dig om nu? Ja, så de visade ett intresse för mig och först ville låna mig. Men där Bosse inte ville att de skulle få låna. Han ville inte låna ut en allsvensk konkurrent. Sen så tror jag att de ville lägga bud men att det var för lågt. Så att det är egentligen det jag kan säga. Och känner du att du har uppnått alla de mål du hade i Djurgården? Varför eller varför inte i så fall? Det är klart, om man ska slå ut hela förra året så det är klart att jag hoppades på att vi skulle vinna någon titel, antingen cupen eller allsvenskan, men slår man ut det så det kom och fightades i allsvenskan hela vägen till slutet. Vi kom tvåa. Vi schabblade bort det lite själva kan jag tycka i när vi hade, jag tror vi hade Degen och ekonomi match där vi tog inte ett poäng och halkade efter. Men vi gjorde det otroligt bra i Europa. Och det var ju en av orsakerna till varför jag ville komma för att spela de matcherna och för att vi skulle ta oss hela vägen. Och det vi lyckades vi göra. Så att slår man ut det så har jag ändå uppnått det jag ville. Men det är klart att jag hade lite mer önsk också såklart. Vad var enligt dig nyckeln till att det ändå gick så bra som det gjorde i Europa förra året?
Nej, men gruppen som vi var förra året, på sättet vi spelade, alla visste sin roll på något sätt. Vi var ett lag där vi gillade umgås med varandra framförallt. Vid sidan av planen, vi gjorde mycket grejer tillsammans. Vann vi så hittade vi på någonting, det behövde inte vara värsta grejen, men då hittade vi på något och var det att det, ja men som där innan vi hade första mötet mot Hammarby tror jag, så var vi hemma hos Mange och sådär, så att lite sådana grejer, man saknar vissa spelare som lyfte omklädningsrummet på ett annat sätt som än det kanske var i år som jag upplevde det, så att det är ju framförallt, vi älskade att umgås med varandra. Jag tror att det gjorde att vi presterade i Europa med. Och det snackades ju väldigt mycket om att laget var slitna när man behövde dubblera både Europaspel och guldstrid. Är det en bild du delar och hur märktes det i så fall av? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker vi visade att vi tyckte det var roligt att spela båda. Sen så kanske det blev mer att och med vissa första halvlekar och sånt i matcherna låg vi under, eller att vi inte var påkopplade på samma sätt, utan att vi, ja men det kanske låter fel, men det typ vi behövde kanske ligga under för att vi skulle vakna till, typ kändes det som i vissa fall, även fast man kanske inte sprang runt och tänkte så, men vissa stunder blev det lite mer jobbigt än andra kanske, men vi spelar ju fotboll för att vilja spela Europa och de här matcherna och många matcher. Men jag upplevde bara att laget gillade att göra det, och sen så är det klart att någon match så ser det ju kanske värre eller sämre ut än om man har vilat i en vecka såklart. Men det är ju det vi tränar för hela tiden för att orka göra det. Ja, och vilken av spelarna i dagens trupp tycker du har störst potential att gå längst? Ja, men det är ju svårt att inte säga Lukas med tanke på att han är så pass ung han är. Men vi har andra spelare också. Det är bara att kolla Joel Asoro, kan gå långt. Hampus Findell kan gå långt. Jag hoppas och tror att Lövgren kan, ja men ta ytterligare kliv, han har tagit jävligt stora kliv i år. Jag hoppas han kan ta lite ytterligare och få chansen också och visa upp sig utomlands någon gång. Sen självklart tror jag och hoppas om Piotr kan ge lite mer poäng att han får chansen också. För att han har potentialen och en bra och skicklig ytterback, så att det är framförallt dem. Och om du tänker tillbaks på hela din tid i Djurgården, har du en liksom topp tre på de skönaste målen som du gjorde för oss? Ja, men alla vet nog vad min första är. Apoel hemma är ju nummer ett såklart. Att få, ja men dels att jag gjorde ett sånt på Djurgården året innan, och sen så få göra ett i en sån viktig match också. Så det är klart att det slår ju högst. Sen så hattricket mot Blåvitt hemma, självklart, på tvåan, och sen så vet jag inte, trean, alltså så här typ Reika borta när man avgör, det är ju ett viktigt mål, ett bra resultat att få med sig hem, sådär. Men sen ska man kolla snygge, så Mjällby i år var ju ett bra mål, Elfsborg borta var ju viktigt för att få med poäng, så att olika mål har ju olika betydelse så. Ja, jag kan tänka mig att just målet mot Reka också kanske satt lite extra skönt när man såg vad Soro blev utsatt för och sådär. Måste vara skönt att kunna bara få dem att hålla käft med bara en bra insats liksom. Ja, absolut. Men framförallt såklart våra supporter som var där på plats. Det var ju många som inte ens kom in, men som ändå var där, så att de också får uppleva det, att få vinna en Europamatch på bortaplan och den stämningen, så det är klart att det är fantastiskt att få med och uppleva sådana matcher, och det är något man kommer bära med sig.
känslan är att du har haft ett starkt stöd från oss supportrar även under tiden det har gått lite tyngre. Är det en bild du delar? Ja, absolut. Det har jag fått hela tiden. Det är klart att man har fått någon så här negativ kommentar och sådär, men som helhet så har majoriteten visat ett jävla engagemang gentemot mig och att alla vill att jag ska lyckas och att, ja men jag tycker ändå att jag lyckades förra året, men att det fanns ännu mer att ta av såg nog alla också, så att det har känts skitbra att få det stödet. Jag har visat tillbaka också tycker jag genom att, ja men typ i vintersäsongen varit över, gå och kollat hockey, tjötat med många supportrar som har varit där och som har kommit fram och sådär. Så att vi har haft en bra relation hela tiden och det har ju blivit, eller jag blev ju någon sorts så här, ja men spelare som ändå hade ganska bra kontakt med supportrarna som jag tror var jävligt uppskattat. Så att jag har absolut ingenting ont att säga om våra supportrar och det jag har varit med och fått uppleva så. Och hur, just du nämnde tidigare att huvudanledningen till att du lämnade nu var bristen på speltid. Hur är din relation med Kim och Tolle? Nej, från min sida är det inga problem. Det man kan önska att det är ju att jag kunde få konkurrera på samma villkor och att jag fick spela på min position. Det är det enda jag saknat så. Men jag blev lidande och andra också blivit lidande på grund av olika saker. Men jag och Kim kramades om innan när jag var där och sa hej då, så att det var inga konstigheter. Jag har inget ont att säga om han så sett. Så att det jag kan säga är ju att jag hade velat spela mer och kanske önska att jag hade kunnat göra det lite bättre när jag väl spelade också. Så att det är nog en 50-50 där. Och så sista frågan. Vi såg att du följde matchen mot Varberg på stream. Är det någonting du tror att du kommer fortsätta försöka göra när du har tid och möjlighet? Ja, det är klart. Bara för att jag har lämnat så... Det som hade varit skillnad är om hade jag inte gått till Djurgården så hade man ju kanske kollat mindre. Men nu när jag har varit i Djurgården och ändå fått om en jävligt speciell relation med föreningen och supporterna så kommer jag självklart följa det. Det är ett spännande att se så här med Europamatcher och hur det går i Allsvenskan. Och man ändå, det är en sån familjär klubb som... Ja, men där många gillar mig och jag har uppskattat mig. Så att, och jag uppskattar klubben tillbaka och hoppas att vi kanske ses i framtiden också om allt går som det ska. Så att, då vill man ju vara med och följa. Det förstår jag. Tack så jättemycket för att du kunde ställa upp på den här intervjun, Viktor. Jävligt kul att få snacka lite med dig. Ja, och lycka till med allting i Nederländerna och med ditt nya lag och så. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Ciao. Ciao.